Rex, come on. Install the ball. Rex. B. Jeg bruker blant de gjesterne jeg gjør, Rex. Veldig kunstigt. Du kommer ihåg. Nu känner vi igen. Åh, du pussar. Jag är så full. Jag är så full. Jag måste pussa på henne. Varför du pussar på henne? Nej, då. Du måste pussar. Du måste pussar. Så som konstgjord landning ungefär. Han är busig Rex den. Jag gör mig.
Så nu blir det jättebra. Ja. Jaha. Det vet du när nästa gång. Du sköter inte ut mig. Du pussar. Du pussar på det. Bra. Jag undrar vem som njuter mest. Ja, men jag vet inte. Det är så gött att man skjuter runt sig, för det är liksom ingen återvänd. Det är bara rakt på. Det är bara Ja, det är gott. Det är så gott. Det är så gott. Han har vassa klor. Ja, men. Tack. Se vad det kan bli lukt. Och lite grann som musik. Tugga näsan. Tugga näsan. Nu kommer vi till ligga här på skiffen. Det blir en liten. Du hade inte tänkt sluta heller. Nu hade inte tänkt sluta. Så är det inte kattunga då? Det är helt upprivet i ansiktet. Vinkelslip i huvudet ju. Ja, det är en stolle. Eller ni stålar kanske ska säga. Ja, du. Ja. Så på tvn så skäller du ut när du är med själv. Det är inte nyss. Du är galen. Eller vi är galen kanske. Jag ska nu rädda gå till. Tack så mycket för det. Du bad om det. Kommer du sova gott efter detta, Rex? Ja, det är så gott. Ja, det är så gott. Vad fan, det är fotbollsväg mot detta. Jag fattar inte det. Nej. Och då, se vad jag. Hej. Kom inte att stå. Det kan man prova. Jag kan inte sitta på den. Se hur jag. Fick du pussa på Anders? Sicken lycka.